Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu! Välkomna tillbaka till världsekonomins sommarmysterier. Den här podden heter ju Världsekonomin och vi ägnar oss därför den här sommaren inte åt mordgåtor av den typ som du kanske hittar i deckaren som du läser i hängmattan, utan vi ägnar oss åt ekonomiska gåtor av den typ som ekonomer har funderat på i decennier och i många fall fortfarande inte har löst. Vi har ställt den i semestertider helt rimliga frågan varför vi fortfarande jobbar så mycket. Vi har frågat oss varför datorerna syns överallt utom i produktivitetsstatistiken. Vi har ställt frågan varför samma stad kan vara rik på ena sidan gränsen och fattig på den andra. Den här veckan tänkte jag att vi skulle ägna oss åt ett mysterium som handlar om kön och ekonomi. Varför är lönegapet störst mellan kvinnor och män just på toppen och bland högutbildade? Om man tittar på våra moderna ekonomier så finns det ju mycket som har blivit bättre när det gäller jämställdhet. Kvinnor utbildar sig mer än tidigare. I många länder tar kvinnor fler universitetsexamen än män. De arbetar mer än tidigare, tjänar mer än tidigare. Och bland unga människor är skillnaderna mellan kvinnor och män ofta mindre. Så man skulle kunna tro att det här problemet med ett lönegap mellan könen snart skulle försvinna av sig självt. Men grejen var att något märkligt har hänt. Skillnaderna har i många ekonomier faktiskt börjat växa. Och inte mest bland låginkomsttagare. Och inte heller bland människor med enklare jobb, tvärtom. De största löneskillnaderna kan man idag hitta bland högutbildade. Jurister, chefer, finansfolk. I EU tjänar kvinnliga chefer i genomsnitt omkring 23% mindre än manliga chefer. Det är alltså på toppen som jämställdhetsproblemen har ökat och fortsätter att vara stora. Och det finns ju något paradoxalt i det här, att det är precis på den typen av positioner och i de yrken som kvinnor de senaste decennierna har uppmuntrats att ta sig till som de möter de största jämställdhetsproblemen när det gäller pengar och ekonomi. Hur kan då detta komma sig? Ja, det var bland annat den här frågan som Nobelpristagaren i ekonomi Claudia Goldin ägnade en stor del av sitt yrkesliv åt. Hon fick ekonomipriset till Alfred Nobels minne år 2023. Och man skulle kunna förvänta sig ett enkelt svar. Diskriminering. Det är mer diskriminering mot kvinnor i de här branscherna. Och visst finns det diskriminering. Men Goldins forskning pekar på något mer komplext och faktiskt mer intressant. För det märkliga är att kvinnor inte halkar efter i början av karriären. Tvärtom. Hon kunde visa med amerikansk data att 2 unga jurister tjänar ofta ungefär lika mycket. 2 unga läkare också. 2 unga bankanställda likadant. Men sen händer något. Och det är ofta i samband med att människor bildar familj som det här händer. Och än så länge så låter det här som en ganska klassisk förklaring. Ojämställdheten uppstår när vi får barn. Fast grejen är, det är inte bara höginkomsttagare eller chefer som får barn. Så Goldins twist på det här är att historien egentligen börjar någon annanstans. Den börjar med globaliseringen och teknikutvecklingen och sättet som den tar fart på 1980- och 1990-talet.
Precis när samhället började uppmana kvinnor att utbilda sig till de här högstatusyrkena, gå in i finansbranschen, bli konsult, bli affärsjurist, bli chef, då hände något märkligt. Själva jobben i de här branscherna förändrades. Konkurrensen blev global, lönerna gick upp, mobiltelefonerna kom, faxmaskiner blev elpost, kunderna satt plötsligt på andra sidan jorden, börsen öppnade när den öppnade i Tokyo och vi fick helt nya krav på att alltid vara nåbar och tillgänglig. Plötsligt förväntades du, om du ville tjäna de högsta lönerna i ekonomin, också svara på mejl på lördagsmorgonen. Ta ett samtal precis när kunden behövde det på kvällen. Stanna kvar till klockan 11 på kontoret och äta hämtmat framför datorn när chefen sa att det behövde göras. Claudia Goldin har beskrivit det här som att de högst betalda jobben i ekonomin på grund av globaliseringen och teknikutvecklingen blev giriga. Greedy jobs pratar hon om. De började helt enkelt äta upp mer av människors liv. Och nu kommer grejen, för samtidigt blev de också mer lönsamma. Tidigare kunde den som kanske arbetade dubbelt så mycket tjäna just dubbelt så mycket. Nu, tack vare de giriga jobben, kunde den som var beredd att ta ett av dessa giriga jobb och var beredd att alltid vara tillgänglig ibland tjäna 5 eller 10 gånger så mycket. Plötsligt öppnade sig ett enormt lönegap inom samma yrke. 2 personer med exakt samma handelsskoleexamen till exempel kunde hamna i helt olika ekonomiska universum. Om den ena valde att arbeta på en trivsam arbetsplats nära barnens skola och den andra blev stjärna på en internationell storbank. Samma utbildning, antagligen samma begåvning, ofta samma betyg men helt olika ekonomiska förutsättningar. Och grejen var ju att männen hamnade i det ena universumet och kvinnorna i det andra. Många debattörer tolkade detta som ännu ett bevis på att kvinnor saknade riktiga ambitioner. I skolan kunde de prestera, visst, höga betyg, toppexamen, men när det gällde att omsätta kunskap i pengar och makt och status, då verkade det ju faktiskt inte funka för tjejerna. De sökte sig till något annat, till trygghet, inte till toppen. Så blev ofta berättelsen om det här. Claudia Goldins forskning pekar ju på något helt annat och igen betydligt mer komplext och intressant. Problemet var inte kvinnorna utan det var just att jobben förändrades. De giriga jobben krävde nämligen något mycket speciellt, en sorts tidsmässig frihet som samhället länge gjort tillgänglig och enklare bara för män. Den manliga karriärmodellen är ju inte könsneutral, tvärtom, utan den bygger ofta på att någon annan i hushållet inte lever på samma sätt. Anledningen till att en människa kan jobba till 11 på kvällen är ju att någon annan hämtar på förskolan. Att någon annan håller reda på tandläkartider och packar gympapåsar, planerar födelsedagskalas och tar de där febriga dagarna när förskolan inte tar emot ditt barn. Och den mekanism som Claudia Goldin pekar på är att i och med globaliseringen och hur lönerna och kraven utvecklades just på toppen i våra ekonomier så blev den möjliga vinst som du som individ kunde göra på att sälja precis det som kvinnor inte hade tillgång till. Alltså den här typen av flexibilitet där du kan jobba lite när som helst. Den möjliga vinsten av att sälja det till en arbetsgivare blev plötsligt så enormt mycket större. Män har alltid, på grund av att de har förväntats ta mindre ansvar för familj och barn, kunnat jobba mer än kvinnor på den formella arbetsmarknaden. Men grejen var att nu kunde du plötsligt inte bara tjäna dubbelt så mycket på att jobba dubbelt så mycket. Du kunde tjäna 5 eller 10 gånger så mycket på att jobba dubbelt så mycket. Och detta, menar Claudia Goldin, är historien om de giriga jobben och lösningen på den svåra ekonomiska gåtan om varför löneskillnaderna mellan kvinnor och män just är som störst på toppen. Goldins svar är att det kanske inte alls handlar om kvinnor och män eller ens om diskriminering, utan det handlar om tid, om familj, om globaliseringen
teknikutvecklingen och framför allt hur vi väljer att organisera arbetet. Och detta var vår sista ekonomiska gåta i den här serien med ekonomiska sommarmysterier. Världsekonomin i sin ordinarie form med både mig och Claes Molén är tillbaka igen från nästa torsdag. Vi ses då! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.